Jag uppfattar det som att när det gäller invandringspolitiken så tycker de övriga sju partierna i princip likadant. Sen finns det kosmetiska skillnader om permanenta uppehållstillstånd eller inte och sådär, men det är inga stora skillnader. Inget av de andra partierna vill ju egentligen minska invandringen till Sverige, utan man anser inte att det finns något tak uppenbarligen. Vi hade samma debatt när invandringen var kanske en tiondel så stor, och då lät det precis likadant. Man har inte omvärderat någonting trots att det är kaos som råder just nu. Och, ja, det var inte så oväntat kanske.